Offentligt omdöme för Falco Di Quattro. Härstamning. Far, Conway Hall, tillhörde kulttoppen både som 2- och 3-åring. Han segrade bland annat i Gran Premio Orsi Magnelli, grupp 1. Hans vinstrikaste amerikanska avkommor är Wishing Stone, 2,3 miljoner dollar, flerfallig grupp 1-vinnare. Triple Crown-vinnaren Winsong's Legacy, 1,7 miljoner dollar. Win Missy B, nästan 1,6 miljoner dollar, vinnare av Kentucky Futurity Filly. Conway Halls vinstrikaste svenskfödda avkommor är Alexia Ås, 5 miljoner kronor, vinnare av svenskt Trav Oaks. Conlight Ås, 3,7 miljoner kronor, vinnare av svenskt Trav Derby. Sobel Conways, 2,3 miljoner kronor. Conway Hall har lämnat 16 svenskfödda miljonärer och han erhöll 2016 värdeomdöme elit för utmärkt förärvning. Från våra europeiska länder finns bland annat italienske Orione Degli Dei, 541 000 euro. Tyske derbyvinnaren Mr. F. Dag, 437 000 dollar. Och danske Tycoon Conway Hall, 3,3 miljoner danska kronor. Mor, Nimble Di Quattro, segrade i sin enda start. Hon har lämnat 9 avkommor födda 2012 till 2020. Varav 7 är i startbar ålder och 6 har startat och 4 segrat. Det vinstrikaste är Falco Di Quattro och Hera Di Quattro som tjänat 338 000 kronor. Mormor Face It har lämnat 13 avkommor födda 1996 till 2014. Varav 9 har startat och 8 segrat. Det vinstrikaste är Evita Izarda på 525 000 euro, dubbel tysk British Crown-vinnare och Tygo Izarda 256 000 euro. Nämnes omdöme om hingstens härstamning. Fadern elithingst. Moder med medelmåttig förärvning. Mormor med mycket god förärvning. Prestationer. Falco Di Quattro debuterade som 3-åring med att vinna 2 av 12 starter. Han segrade 3 av 21 starter som 4-åring. Falco Di Quattro har hittills tjänat 546 806 kronor och satt rekordet 1.12,1 auto över kort distans som oplacerad som 4-åring på Hamburg-Barenfelds bana och den är 1040 meter. Han har hittills tjänat 6668 kronor per start. Nämnes omdöme om hingstens prestationer. Tävlat i många säsonger. Svaga prestationer. Veterinärbeskrivning. Hingst visade i tävlingskondition med allvarlig veterinär anmärkning i form av en äldre avläkt gaffelbandsskada vänster fram. Uppdriven kotled vänster fram med lindrig ledfyllnad. Något trakttrånga hovar båda fram. Röntgen. Bakknän, hasleder och kotleder båda bak avseende osteokondros och lösa benbitar är utan anmärkning. Temperament. Hingsten visade god hanterbarhet vid besiktningstillfället. Något stressad för dagen. Exteriörbeskrivning. Medelstor, ädel, välproportionerligt och svagt muskelsatt hingst. Litet uttrycksfullt huvud, rak hals, lång omarkerad manke och kort sluttande toppigt svagt musklat kors. Påtagligt tåvid båda fram. Långa skenor bak. Något upprätade kotor. Täta rörelser i både skritt och trav, nystar fram i skritt. Mått: manke 162, kors 164, längd 164 och skenans omkrets 20 cm. Slutomdöme och beslut: hingstens skattade avsvärde är lågt och han har fått 39 poäng.